Mitt namn är Kesar Mahmoud och jag är författare och skribent. Jag skriver oftast om frågor som handlar om identitet, mångfald, diskriminering och därmed svenskhet. Svenskhet, det är egentligen inget annat än en berättelse om vad det är som förenar alla de som bor i Sverige. Det som är typiskt svenskt, det är ju något som förändras hela tiden. Det som är det minsta gemensamma nämnaren som binder ihop människor. Det är berättelsen om vad det är som binder ihop oss. Jag tänker att i bra samhälle, då är det vad som är förbjudet eller påbjudet. Det bör inte vara mer än kanske 20%. Medan resten, 80% av det som sker mellan människor och sker under en dag eller ett liv. Det är sånt som man ska kunna diskutera och kunna ständigt förhandla om. Det ska man inte definiera som något svenskt eller osvenskt. För då är risken att det blir väldigt uteslutande. Men vad som är osvenskt, det förändras också med tiden. I och med att lagarna förändras. Idag till exempel är det förbjudet att röka inomhus. Inne på restauranger. För några år sedan var det inte det. Så där skulle jag säga att idag är det osvenskt att röka inne på restaurang. Men det var inte det för några år sedan. Folk är väldigt upptagna med att de ska lära sig regler i samhället. Många pratar om de svenska reglerna och sådär. Det är förstås viktigt. Men väldigt mycket går ju inte att formulera i regler. Du kan inte säga hur du liksom... Många tycker det är svårt att lära känna svenska till exempel. Det finns ju inga regler för det. Utan det handlar ju om att vara nyfiken på de konstiga människorna i det här nya landet. Och försöka liksom, okej, men vilka är ni? Vad gör ni? Vad tycker ni om? Väldigt många är alldeles för lite nyfikna. Antingen är de för lite nyfikna eller så är livet så svårt. Det kan vara livssituationen, men många skulle tjäna på att lära sig mer om liksom, svenskt vardagsliv, svensk vardagskultur. Du vet vilken tv-serie folk tycker om, vad som händer på nyheterna, vilken musik folk gillar och så här. För att det är också sånt som kan göra att du kan få kontakt med folk, att du har lite allmän koll på vad folk bryr sig om i sitt vardagsliv. Jag heter Bosse Andersson, jag är generalsekreterare på Föreningen Norden i Sverige och jag var generalsekreterare sedan 2011. Att tänka på jämlikhet är ju mycket mer att tänka på förutsättningar för att utvecklas. Så lika förutsättningar att kunna delta i demokratin, lika förutsättningar att kunna utveckla sina intressen, lika förutsättningar att kunna få sjukvård, lika förutsättningar att behandlas lika inför rätten och så vidare. Det är ju vårt jämlikhetsbegrepp som handlar om att man ska ha chanser, återkommande chanser under hela livet. Och inte att man ska vara lika i slutändan. I Sverige är det ju förbjudet att utifrån 5 aspekter behandla en människa negativt. Och det är utifrån vilken sexuell läggning man har, åldersdiskriminering, utifrån könsaspekten, utifrån etnicitet och utifrån funktionsvariation. Svenskar litar på statsmakten i större utsträckning därför att man har en självstyrelsehistoria. Man har varit med och bestämt lokalt. Man har varit med och bestämt regionalt i ting, i socknar, i gillen. Och Sverige har byggts upp underifrån och upp. Och den har inte växt fram genom att den har erövrats av en extern militärmakt. Utan man har fått bestämma själv. Man kan lita på svenska myndigheter i större utsträckning än vad man kanske kan göra i andra länder som inte har ett väluppbyggt demokratiskt system. Svenskar och föreningsliv är en intressant historia för att de första föreningarna man har hittat tecken på är gillen och det är redan på 500-talet och de finns nedskrivna på 6 stycken vikingastenar. De här gillena var yrkesföreningar egentligen och där tittar man på sitt yrke, man hade fester och sen så hade man sjukkassor. Så de första sjukkassorna byggdes upp redan på medeltiden. I självstyrelseformat, i föreningsform helt enkelt, innan det blev statligt på 1900-talet. I Sverige har vi ett så stort föreningsliv och det är verkligen en av de mest positiva sakerna i det här landet. Föreningslivet är en arena där man kan skaffa nya kontakter.
I föreningslivet kan du lära dig nya saker. I föreningslivet kan du få utlopp för det du brinner för, det du tycker är viktigt. Och det är det som är så fint med föreningar. Du kan välja hur aktiv du vill vara. Du kan vara med hur lite som helst, du kan vara med hur mycket som helst. Men ändå får du alltid ut någonting av det. Ja, det här med sekulärt är ju spännande. Men det är sekulärt på olika ställen och på olika sätt. Så sekulär politik är ju en sak. Det är att religionen spelar inte rollen som politisk ideologi och lägger sig inte i de besluten som en kriterie helt enkelt. Inom domstolar och rättsväsendet så spelar religionen inte någon roll av lagstiftning, utan det är av riksdagen beslutad lagstiftning som är sekulär. Utanför politiken och religionen så kan ju religionen spela en stor roll i vardagslivet för många människor och grupper. Och i ett sekulärt samhälle och demokratiskt samhälle så är inte det något problem, utan då får man leva med sin religion och sin verksamhet. Men samtidigt vet jag att om vi ska kunna förändra bilden av vem som är svensk eller inte och vad som är svenskt eller inte, då har jag ett ansvar. Att tvinga andra runt omkring mig att se att man kan vara svensk och heta Mahmoud och ha brun hy. Man kan vara muslim, man kan fira Eid, man äter kanske inte fläsk, utan att det också är något svenskt. Men om jag slutar att säga att jag är svensk, utan att jag kanske är pakistanier eller någon annan identitet, då gör jag det lätt för människor i min omgivning att definiera mitt sätt att vara som något osvenskt.